Han har öppnat pärleporten så att jag kan komma in, komma in. Genom blodet har han frälst mig och bevarat mig som sin. Och varför sjunger vi den här nu, Steffo Törnqvist? För att den går i G. Och det visar sig att av låtar i G så blir man gladare jag än av låtar faktiskt i C. Upplivad. Ja, du ser. Och jag är speciellt också, det här är en av min pappas favoritvisor. Är det? Som han drar igång när han ska liksom komma igång. Och jag förstår det faktiskt. Mm. Och Leif G.W. Persson också tycker väldigt mycket om Pärleporten. Ja, hade han hetat Leif A.V. Persson, då hade han låtar jag kan. Nej, det här finns vetenskap bakom det och Merit Hemmingsson kommer hit och förklarar lite grann om det. Dessutom så ska vi snacka med världsmästarteamet i offshore. Mm. Och ni ser båtarna bakom där och världsmästarteamet också sitter där. Hur går versen då? Som en kärlek, de kärna, ira, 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 ira